flamma väcktes vid din ljusning. Jord och skyar stamma, kärlek och förtjusning. Sorgen flyr för våren, glädje ler ur tåren. Jord och skyar stamma, kärlek och förtjusning. Sorgen flyr för våren, glädje ler ur tåren. Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen, våra lekars vän. Känslans gudaflamma väcktes vid din ljusning. Nu lundens sköte och hur blommans knoppar stiga dig till möte. Glada offer nu lundens sköte och hur blommans knoppar stiga dig till möte. Glada offer låt ditt löfte susa, dessa rosen häckar till din ära brusa. Våra silverbäckar, låt ditt löfte susa, dessa rosen häckar till din ära brusa. Våra silverbäckar, nu lundens sköte och hur blommans knoppar stiga dig till möte. Glada offer sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen, våra lekars vän. Känslans gudaflamma väcktes vid din ljusning. Jord och skyar stamma, kärlek och förtjusning. Sorgen flyr för våren, glädje ler ur tåren. Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen, våra lekars vän. Känslans gudaflamma väcktes vid din ljusning. Hör med tacksam tunga tusen fåglar sjunga. Liksom vi, välkommen sköna maj. Välkommen sköna maj. Springtime hath left every bough, and boughs made for shepherd's sport. Birds and beasts are of consort. La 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 la. Springtime hath left every bough, and boughs made for shepherd's sport. Birds and beasts are of consort. La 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 la. Our hearts in true love we do bow unto the fairy shepherd's mate. We rejoice
Kära studenter och kollegor på JU och alla ni andra som lyssnar där ute. Johan Paulsgård heter jag och jag är VD på Jönköping University Enterprise. Och innan dess kom jag från en internationell karriär på Utrikesdepartementet. Det yrkesvalet förde mig ut i världen och sen tillbaka hem till Sverige igen. Och sedan för drygt ett år sedan till JUE. Den skola inom JU som utbildar så kallade Pathway Programs för internationella studenter och som har sin huvudsakliga verksamhet i vackra Gränna, där jag befinner mig idag. Ja, kära vänner, det gångna året blev nog inte riktigt som vi alla hade tänkt oss. När jag gjorde min första arbetsdag på JUE den 2 mars förra året, då stod coronaviruset i praktiken och knackade på dörren. Då visste vi inte vad vi vet idag. Vi visste inte omfattningen av den kris som vi skulle hamna i. Givetvis hade jag själv lite andra förväntningar på mitt jobb när jag skulle börja, som sen påverkades totalt av krisen. Under året som gått så har jag förstås också träffat många studenter och kollegor som vittnar om att saker och ting inte riktigt blev som vi hade tänkt oss. Det var resor som inte blivit av, utvecklingsprojekt som fått läggas på hyllan och drömmar om vad studenttiden skulle bli som aldrig uppfylldes. Det blev helt enkelt något annat än vad vi hade tänkt oss. Bland många känslor under det gångna året är det dock den känsla av tacksamhet som jag vill lyfta fram. Framförallt till alla de som kämpar och sliter för att hjälpa andra i den situation som vi nu har att hantera på olika nivåer i vårt samhälle. Men det är också en förmåga till anpassning som är en stark känsla hos mig. Vi är duktiga på att anpassa oss, vi människor. Och det är kombinationen av de här två känslorna som jag anser är viktigt. I Jönköpings län har vi flera lysande exempel på detta, vart vi än blickar. Att hjälpa sin nästa och göra vänliga handlingar åt någon annan som behöver det, och kanske på ett annat sätt än förut, det är något som vi alla kan ta med oss från det gångna året. I den lilla byn utanför Vadstena där jag växte upp så stod jag själv som liten pojke en gång och stirrade in i den där flammande valborgselden när våren äntligen skulle firas in. Vad skulle jag bli när jag blev stor? Den vackra elden skapade en känsla hos mig att allt var möjligt, att framtiden var min och att jag kunde göra vad jag ville med den framtiden. Jag växte upp i ett familjeföretag, ett lantbruk, och alla i familjen arbetade hårt. Inte bara på vårbruket när de sista fröna skulle i backen, utan hela året. Men när arbetet var över på våren och valborg kom, så kom den där chansen att blicka framåt igen. Jag ville möta framtiden på mitt vis. Inte för att jag inte gillar lantbruk, men för att jag ville ha mina val i mina händer. Jag tror många kan känna igen sig i det här. Inte minst våra duktiga och drivna studenter på JU. De kommer till JU med hopp om att förverkliga sig själva och de drömmar som de har. Det entreprenöriella och det internationella är därför inte bara ord på JU, utan det är ledstjärnor. De är sanna och de är verklighetsförankrade. Min bakgrund är kanske lite ovanlig när det kommer till akademin. Jag blickade tidigt själv mot en internationell karriär och jag är väldigt tacksam över att jag har fått en möjlighet att företräda Sverige i FN och i den internationella Röda korskommittén i Genève. Och en viktig slutsats som jag har med mig ifrån min tidigare karriär, det är att vi alla, inte bara i teorin utan också i praktiken, är globala medborgare. Vad vi gör här påverkar andra människor på andra platser i världen. Och det här är något som vi försöker lära våra studenter på JU. Och ha med sig den vetskapen ut
i sitt yrkesliv. Det är en viktig lärdom. Under mina år i diplomatins tjänst så har jag haft privilegiet att få träffa väldigt många människor. De har kommit från alla världens hörn. De har haft sin egen historia. Och många av dem har vikt sina liv åt att hjälpa andra. Och så är det också om vi tittar runt i Jönköping. Det är många som viger sina liv åt att hjälpa andra. Både i Jönköping, i länet och i hela regionen. Och det finns en stark samverkan mellan det omgivande samhället och oss på JU. Vi har tillsammans en vilja att stötta och hjälpa människor, inte minst unga människor, genom den tid som vi lever i nu och ge dem framtidstro. Tillsammans så är vi en motor som för oss närmare framtiden och in i den och som säkerställer en ljusare framtid. Världen har både ljus och mörker. Den har gråskalor i alla toner och alla nyanser. Årstiderna avlöper varandra och runt hörnet väntar alltid en ny sommar och en överraskning. Ofta är den bra, men det är inte alltid den är bra. Den kan vara mindre bra. Och att spänna fast säkerhetsbältet och följa med i livets svängningar, det är ett oundvikligt måste för oss människor. För även om vi tvekar, så tvekar aldrig våren. Den kommer. Det går inte att hejda den. Den kommer. Så är det bara. Och även efter de mörkaste vintrar så vet vi att det kommer till slut en vår. Och sen kommer det en sommar. Och sen en höst. Och förhoppningsvis normalt sett en vinter igen. Det är löftet som vi har om framtiden. Det är vad vi vet. Vi vet att det kommer både bra och ibland mindre bra. Vi vet att ibland är vi rustade för det som kommer och vi är beredda på det. Och ibland så står vi sida vid sida med något som vi aldrig förväntade oss. Många av er har säkert upplevt ljuspunkter det här året. Medan andra har upplevt den värsta och hemskaste vinter de har varit med om. Men oavsett vem du är och vad du gör så vill jag ändå meddela dig att våren är här nu. När jag stod vid den där lilla elden så visste jag inte själv att livet en dag skulle föra mig åter till barndomens bygder och till JUE. Och ett spännande jobb här i Gränna och i Jönköping. Jag visste inte då att jag kunde fläta samman de internationella erfarenheter jag hade med ett av de viktigaste uppdragen jag tycker ett land har. Nämligen att utbilda framtidens löften. Vad drömmer ni om? Ni som ska ta över en dag. När ni till kvällen står där och sjunger ut den här eviga vintern som rasat ut i våra fjällar. För framtiden är vår. Och vi har ingen aning om vad livets krokiga väg och stig ska ge oss härnäst. Men våga säga ja. Ta chansen när den kommer. Se möjligheten. Det är att möta våren på riktigt. Och oavsett vad ni tar er för så kan ni vara säkra på en sak. Det kommer inte alltid bli som ni har tänkt er. Det kanske till och med kan bli mycket bättre. Tack. Sjung om studentens lyckliga dag. Låt om oss plöjas i ungdomens vår. En klappa hjärtat med friska slag. Och den ljusnande framtid är vår. Sjung om studentens lyckliga dag. Låt om oss plöjas i ungdomens vår. En klappa hjärtat
pool.